1980年ウィンブルドン決勝、五連覇を狙う美しき天才ビヨン・ボルグ。それを阻止する新星、悪童ジョン・マッケンロー。対峙する正反対な二人の知られざる物語。Et maintenant, la planète entière attend que ces deux géants fassent leur entrée. Jag står här nu. Allt jag har gjort har lett till det här ögonblicket. För de andra grabbarna, liv och död för dig. Sometimes I try to do this, try to go into a match and just been like, no emotion, no order, just be bored. Shut up! Du skulle kunna skala ner det lite. Om det är så svårt för dig, då kan du ju dra. Do you feel it actually helps you? Are you watching the matches? And none of you understand it because none of you do it. I'm an ilska. Or an slam. Paniken. Jag ska in i varenda slag. And now it's all about heart. Incredible! 伝説の死闘、そこには二人だけの感動のドラマがあった。ボルグ、マッケンロー。